Tjena, Marcus Lassfolk här på Trusek. Jag har med min kollega Marcus Murray. Och vi tänkte göra en snabbt litet inslag här om de senaste säkerhetssårbarheterna som släpptes igår. Marcus, vad är din initiala känsla för dem? Ja, det är intressant här. Det är tre olika i huvudsak kritiska sårbarheter som man pratar om. Den ena är ju en möjlighet att spoofa certifikat, vilket leder till att man kan servera skadlig kod till plattformar och man kan spoofa trafik. Den andra är ju RDP Gateway eller RD Gateway, där man kan ansluta till terminalserver, ofta mot internet. Läskigt naturligtvis. Och den tredje är det klienten, där man kan lura angripare att ansluta till sig och därmed köra kod på datorer. Så jag tycker att det är en ovanligt allvarlig flora av kritiska brister som har släppts den här gången. Jag skulle påstå att alla tre bristerna är sjukt kritiska. I mitt tycke så tycker jag den mot Remote Desktop Gateway, även om den kanske egentligen har minst exponering därför att det inte är jättemånga människor i världen som nyttjar den jämfört med till exempel en Windows-klient eller en Windows-server. Men det som är risken med den är att den är nästan alltid exponerad mot internet. Och i det här fallet så betyder det att är servern opatchad så kan en angripare köra kod på servern från internet utan att behöva autentisera sig. Vilket gör att det är ju raka vägen in i en IT-miljö. Och vi kan ta den först, för det är också så att även om det är en liten procent möjligtvis, så är det ju ett väldigt stort antal företag som har RD Gateway. Och det man också ska ha klart först är att många har haft vanliga remote desktop mot internet och sen har de anslutit en RD Gateway för att få högre säkerhet. Det innebär också ibland att man exponerar kanske ännu viktigare saker bakom en RD Gateway än mot en traditionell terminalserver. Så att jag tycker definitivt att det är en väldigt viktig sårbarhet att ta action på. Den borde patchas på en gång, och jag kan säga med det team som jag jobbar med incidentutredningar så vet jag att många, många företag, även svenska företag och myndigheter, kommer drabbas av den här. Vi hade Citrix-bristen som var under förra året, som många företag fick dataintrång på grund av att det fanns brister i Citrix som angripare kunde nyttja. Och det ledde till storskaliga dataintrång med ransomware och sådana saker. Så att jag kan säga med statistiken som min bevis att svenska företag kommer drabbas av den här bristen och det kommer bli storskaliga dataintrång. Och de kommer att få ransomware. Och de som vill komma undan det här, det är de som patchar snart. Vi, så fort patchen har varit tillgängliga igår kväll, svensk tid, då satt jag och mitt team och vi kopplade upp oss mot ett stort antal av våra kunder och patchade dem rakt upp och ner direkt på kvällen för att minska risken för att drabbas av en zero day exploit. För det är bara en tidsfråga innan den här börjar nyttjas, om den inte redan gör det. Mm. Och det är lite frustration med oss som är i cybersäkerhetsbranschen också, jobbar nära bolag som tar fram sådana här patchar, som upptäcker sådana här sårbarheter, att ibland så går det rykte och man känner till att det här är på väg men det finns ingen patch. I det här fallet så, om man ska fortsätta på det som inte är publikt då, så diskuteras det ju att till exempel amerikanska försvaret fick tillgång till de här patcherna tidigare för att skydda då kritisk infrastruktur och försvarsverksamhet i USA från Microsoft. Så att det understryker hur viktigt det är. Det var inte primärt då RD Gateway-bristen som man syftade till, utan det var den här andra certifikatsspoofing. Mm. Men det är på den nivån vi pratar patchar och brister den här patch-släppet då. Och apropå USA, så även NSA har ju gått ut med en stark rekommendation, typ den starkaste eller högsta nivån de kan gå ut med, och sagt att allting ska patchas så fort det bara går. Prioritet 1, internet-facing system. Prioritet nummer 2, det är känsliga system och högprivilegierade system där admins nyttjar och sånt. Och det stämmer, och det är faktiskt primärt på grund av inte RD-buggen, utan det förenas på den andra buggen och den som är en kryptobugg i hur elliptic curve-verifieringen av certifikat går till. Och den bristen som finns i hur man validerar certifikaten gör att en angripare kan skräddarsy ett certifikat och få det att se ut som ett giltigt. Och det blir naturligtvis väldigt allvarligt, framförallt kanske för försvarsorganisationer och så, som förlitar sig väldigt mycket på certifikat för att autentisera användare, kommunikation
åtkomst till datapunkter och så vidare. Vilka applikationer man får köra till exempel? Det är också absolut. Och det är någonstans certifikat utgör en stor del av grunden i säkerheten i väldigt många produkter och system. Så att om du ska göra en säker IPsec-anslutning mot ett system, och då använder du helst certifikat för det är säkrast. Ska en SSL eller TLS-anslutning mot ett system, så använder du certifikat för det är säkrast. Ska du validera om en mjukvara är korrekt eller inte, och då signerar du det med ett godkänt certifikat för det är säkrast. Så att det här är ju fundamentet av säkerhet som man har hittat en brist i när det gäller Windows förmåga att verifiera dem. Så därför är det så sjukt viktigt att patcha systemen redan idag. Inte vänta tills imorgon, inte vänta till nästa patchfönster, ingenting sånt, utan sätta igång nu på en gång och få det gjort. Mm. Absolut, och det gäller ju framförallt i de miljöer där man känner att man har en hotbild eller framförallt en exponering. Om man tänker sig att vi har RD Gateway, men man måste först gå in i ett VPN, och då kanske inte är lika kritiskt. Eller man säger att vi har en väldigt liten verksamhet, så vi förlitar oss på interna certifikat, men vem som helst kommer inte in i vårt nätverk rent fysiskt, utan vi är 10 anställda. Då är det inte lika kritiskt. Men så fort det blir stort och komplext, stora svenska företag, banker, industribolag, myndighetsvärlden, där blir det här kritiskt. Vi har angripare som kommer att nyttja det här. Det tar dem ungefär ett dygn från att de har fått patchen till att de har skapat användbar exploateringskod. Det vet vi av historien. Att det är ganska lätt att ta en patch. Man tar den gamla binären och så tar man den patchade binären, och så ser man vad skillnaden är. Utifrån det så kan man lista ut vad sårbarheten egentligen tekniskt är och hur man bygger en attackkod för det. Så att, ja, jag håller med dig Marcus. Det är faktiskt ett sånt tillfälle där man bör bara lägga på patcherna och sen bekymra sig om konsekvenserna. Jättestort tack. Tack.